Barbro Westerholm, du står ju nu femma på Folkpartiets lista till Europaparlamentet och har varit aktiv inom politiken inom många år, just nu som riksdagsledamot. Vad är det som driver dig som politiker? Var kommer ditt engagemang ifrån? Jo, det är vad jag lärde mig som ordförande i Sveriges pensionärsförbund och sen som vice ordförande i Age, Older People's Platform, som är en paraplyorganisation för äldre inom EU. Och jag har sett hur äldre diskrimineras, hur äldre inte får sina behov tillgodosedda, hur äldres självbestämmande hotas. Och nu vill jag in och driva utvecklingen åt rätt håll. Och jag kan se här på ditt kampanjmaterial att det står seniorer för ett liberalt Europa. Har du några andra stora viktiga frågor som du vill driva? Ja, inom ramen för liberalt Europa, det är att se äldre som resurs. Att låta äldre som vill och kan arbeta göra det och att de insatserna värderas. Att ideellt arbete också premieras. Att man inte diskriminerar äldre. Att äldre inte utsätts för våld, övergrepp och vanvård. Listan kan bli mycket längre än så här. Mm. Och Folkpartiet är ju Sveriges mest EU-vänliga parti. Vad är det som är så positivt med EU-samarbetet? Jo, för det finns så mycket att lära av de andra länderna. Vi kan utbyta erfarenheter, lära av det som har blivit bra och undvika att göra sånt som har blivit dåligt. Och det är ju så att när många röster hörs från olika länder om att saker och ting måste förbättras, till exempel vården och omsorgen om de allra äldsta, då menar jag att då ger det avtryck i politiken. Det finns ju i Sverige, det har funnits ett ganska svalt intresse för Europapolitik. Varför är det så viktigt nu att man går och röstar den 7 juni? Jo, därför att alla måste vara med och påverka utvecklingen i EU. Och Sverige betyder mycket i det här sammanhanget med de kunskaper och erfarenheter man har, inte minst från välfärdssektorn som är ett subsidiaritetsområde, men där man genom det här utbytet av information och erfarenheter kan då pusha på utvecklingen i hela Europa, inom hela EU-området. Och hur kommer din tid se ut här nu framöver fram till EU-valet? Jag kommer att vara ute väldigt mycket på olika ställen i Sverige och visa hur viktigt det är att äldre är en röst i EU-samarbetet. Tack så mycket, Barbro. Lycka till. Tack.